Vi såg er, ni låg ner på båset i lådor. Chicka mannen hållde proper och sover. Den sista riddaren med micken i bältet. Klicker på fältet, vi dricker istället. Hulla fulla, redan i drogträsket. Äckligt som fan, checka till basårfesten. Ni ligger ju år efter. Jag dissar katten för det får mig att må bättre. Och mannen, du ville vara med dödsnacket. Jag kommer in med hillebard och högaffel. Dricker upp 1 miljard ölplattor. Från en illegal rödnacke, en bonde som halsade spänner upp. Vill ha mer space nu, labbarna runt Hellus. Det synas i media som Heidi Klum. Men jag säljer min platta svart som Jay-Z's skull. Vem är S1 här? Kan inte bättre man. Fan en skitplatta gick direkt inte second hand. Min karriär ligger till höger om kistan va. Distributionsavtal med brödet och fiskarna. Har jag storhetsvansinne? Klick, klick, bang. Från där skitser som fan. Dvärgen i blatten i stan. Mina hundar, det var allt för idag.